här är närområdet precis vid hotellet där vi bor. När vi åker och fiskar så åker vi efter den här grusvägen, vi ska kalla det för, över bron där borta. Och sen fortsätter vi 3-4 kilometer till. Sen är vi framme i vårt fiskevatten, som för övrigt är kanonfint. Här har vi två vrak på samma bild. Det är Uffe här efter en whiskykväll och hans vrak till buss här borta vid hotellet i bakgrunden. Vi har den vänstra flygen här för oss själva i princip. Här vid bussen och de här buskarna så har vi 8-10 bäddar som vi kan disponera. Här har vi busshuslingen med det vi kallar för mongo. Det är den här jäveln. Det är ingen som har lyckats lära sig hur man fäller ner den här stolen på ett bra sätt. Men vad fan, efter en vecka till så kanske det funkar. Vi får se. Här sitter vi. 8 gubbar på väg till fiskevatten varje sen kväll. Vi brukar fiska till ungefär klockan 3 och sen är det dags att åka hem igen. Bilen håller ihop som av ett under, precis som vi andra också. Det här är torken. Ja, kanske är det så att de flesta av oss platsar där också. Just nu är det vadarna som hänger här på rad. Jaha, här bor vi i lyx och överflöd. Det kan inte bli bättre. Ja, ni kan ju tänka er hur luften ser ut. Ja, man kanske nästan ser den på morgonen. Men hur den är efter en hel kväll med sånt här och gaser i magen. Det är ett under att de överlever, de här boysen. Ja, nu är det middag med gubbarna igen. Osman, vad tyckte du om islandsöringen, gravad? Helt underbar. Den var god. I'm loving it. I'm loving it. Det är vi som har fångat den. Ja. Det blir våran förrätt idag. Sen vankas det fårkött lite senare. Mm. Skål, ur. Mm. For my wife. For myself. Is it the oldest house in this? Kasta den här bakom den här. Ja. Hör du, Johan, kan inte du säga öronproppar på ditt hemspråk? Öronproppar. Det är bra, tack. En fin fisk. Mm. Bra, Offe. Fan, perfekta filén, äntligen. Tredje fisken. Nej. Jävlar, det blir mycket. Ja, det blir bra. Slagsidan, där kan det sitta pismak i de här. De här som är uppväxta på pellets. Ja, det är så mycket kött på dem där ändå, eller hur? Det är perfekt. Uffe, jag tror du har gjort det där för. Ja, men inte så många gånger. Jag håller mig inte för att någon hävle på filéa eller, men någon ska göra att. Somebody has to do it. Det är en blandning utav troligtvis knott, svart massa
Och sen är det... Här var en puppa, va? Var det inte den där? Eller? Det är jävligt spännande i det där vattenglaset nu vad som händer. För han håller på att kläcks nu. Sen håller på att ta sig ur sitt skal där ute. Oj. Men jag undrar de här små gula larverna, om det är nattsländelarver, alltså stadiet före pupporna, eller om det är någon annan art utav insekt. Jag har inte en aning alltså. Har du smakat på en sån här? De är segmenterade, väldigt segmenterade. Ja. Jag vet jag inte heller. Inte. Nej. Där var en pupa, va? Vi får väl nästan gissa på att det är så. Eller? Det var såna röster. Vad fan ska du köpa? Du köper någon flugor. Du köper någon stycke? Ja. När vi började gå. Ett getingbo det var. Ja, fan vad det vaka. Men det andra är också. Nej, de ser inte så bra ut de här. Det är inte. Nej. Det är andra sortering. Ja. Ska betala det så. Tim har ju fått första sortering. Det hade gjort så. Jag såg det i svin direkt. Vet du, Per, jag stod på mattan. Lagom, kan vi stå till då? Använd jag den tekniken. Så han gick ju lura, var tvungen att krångla med någon tapp. Men där tar de ju ofta när de fick ju driftaklart. Jag hade på det först. Men sen bestämde jag mig. Det har jag gjort, för det var så ingen.